Hej allihopa! Jag har gjort en tavla till min systerdotters dotter som ska döpas imorgon. Jag har använt en helt vanlig träskiva som jag har grundat med vit färg. Och sen efter det så har jag satt på spets och blomblad och knappar och pärlor. Det här ska liksom vara som en saga. För att hennes namn betyder prinsessa. Och där ser du prinsesstornet där hon bor i. Och här nere har jag gjort som en liten ficka. Där jag har tagit och gjort en bok. Med sagan i. Ganska enkel saga. Om prinsessan. Och så läser man den boken och hon ska ställa till med fest för det regnar ute som sagt. Jag har en liten tag där också. Det är spets här. Vi har blandat färger och sprayat på och sen hela lite glitter. Och som sagt, hennes vänner, hon väntar på dem och de finns då här borta bakom grinden här. Så öppnar man upp den. Och sen öppnar man upp den här utbyggsboken som jag har gjort. Där man ser alltihopa. Där är katter och där är hundar och där är en kanin. Mycket glitter och mycket färger. Och sen stoppar man in den här igen. Och så knyter man ihop det där. Och här uppe så har vi en liten pil och ur den pilen kan man sedan dra fram en vimpel med hennes namn på. Som hon också gör till sin fest i berättelsen så att säga. Ja, jag ber om ursäkt för den skakiga filmen. Jag hittar inte mitt stativ till kameran här, så att det fick bli så här. Ha det så gott!